mest förstklassiga och alldeles underbara mål jag har sett på tid och evighet. Vi hör med Svante Ingelsson. Vad är det för mål du gör, Svante? Jag vet inte, jag fått perfekt inlägg av Stefan, så det var bara att dra till. Perfekt inlägg. Här pratar vi perfekt volleyträff. Ja, den blev väldigt bra. Kände du direkt när du träffade bollen att det här är på väg att bli någonting riktigt bra? Ja, absolut. Man känner ju när man får en bra träff, och det var verkligen en bra träff. Ja, det var det, Svante. Du, efteråt, du såg nästan lite chockad ut. Vad var det som hände? Ja, men lite så. Det blev ju extremt bra. Det hade räckt man hade gått in mitt i målet kanske. Ja, vi får tacka för det, för det var en riktigt fantastisk träff. Spelmässigt, hur nöjd är du med eran första, Svante? Alltså, jag tycker vi börjar väl sådär första 15, tycker jag. Men sen blir vi bara bättre och bättre. Jag tycker vi kontrollerar sista 15-20 riktigt bra. Ja, ni känner trygghet. Ja, jag tycker vi skapar fler chanser än dem och har bud på ett eller två mål till, tycker jag. Svante, tack så länge för den där godisbiten. Den värmde ordentligt. Ja, tack.